man ska känna sig trygg med att barnen cyklar till skolan om det är tillräckligt nära för det. Och idag vet vi att en hel del föräldrar faktiskt är otrygga och kanske inte vågar låta barnen cykla till skolan för trafiken eller annat. Miljöpartiet vill nu cykelanpassa städerna i Sverige. Och förebilder är städer som Köpenhamn och Malmö där transporter till och från skolor sker till 40% med just cykel. Och nu vill också Miljöpartiet införa cykelskolor för barn. Det finns också barn som växer upp i Sverige med föräldrar som själva inte kan cykla. Jag gick själv i cykelskola, inte för att jag inte hade lärt mig, min brorsa hade lärt mig cykla. Men sen var det rätt bra att få koll på de där trafikreglerna som han hade kanske glömt nämna. Och att det då är någonting man funderar igenom i varje kommun. Hur ser vi till att cyklingen blir trygg för alla i vår kommun? Miljöpartiet la idag fram sammanlagt 10 förslag för barnvänligare städer. Ett annat radikalt förslag är skattefria cykelförmåner för vuxna. Och många besökare i Almedalen välkomnar Miljöpartiets utspel. Personligen skulle jag inte ha någonting emot att ha subventionerade cyklar eftersom att jag cyklar väldigt mycket. Och min cykel har precis blivit stulen, så det skulle vara väldigt lägligt. Ni är beredda att satsa 500 miljoner på det här. Räcker de här pengarna? Det här är ju som sagt utöver investeringar vi gör i infrastruktur som är en viktig del. Så vi identifierar 10 åtgärder som vi tror sammantaget faktiskt verkligen skulle påverka barns möjligheter att röra sig tryggt och säkert i sin närmiljö. Gustav Fridolin har inlett sitt tal i Almedalen. Ulf Kristoffersson är där med oss nu. Ulf, varför har de valt cykeltemat den här gången, MP? Miljöpartiet har tappat förtroende i flera av sina tyngsta profilfrågor där de har tvingats svika sina vallöften för att kunna sitta kvar i regeringen. Det gäller asylpolitiken, det gäller försäljningen av Vattenfalls kolgruvor till exempel. Därför försöker de nu lyfta fram andra områden som ligger i linje med deras politik men där de inte har tappat sin trovärdighet. Vinner de röster, väljare på det här tror du? Ja, en del kan nog vara attraherade av de här cykelförslagen. Vem skulle tacka nej till att få en gratis cykel av sin arbetsgivare? Men samtidigt så riskerar de nog att drabbas av vrede kring baksidan av myntet. Att det ska vara färre parkeringsplatser till exempel. Det tror jag kan reta upp dem som redan idag tycker det är svårt att hitta någonstans och ställa bilden. Och det öppnar ju också för raljerande angrepp från motståndarna. Men de sticker ändå ut hakan. De får uppmärksamhet med det här och det behöver verkligen Miljöpartiet. Mm. Och snart är Almedalsveckan slut för i år. Just det, imorgon avslutas det. Det är bara Moderaterna kvar. Anna Kinberg Batra ska tala här klockan 11. Och Moderaterna har ju otur med placeringen i år, att de ligger sist. De skulle också behöva uppmärksamhet i allra högsta grad. Å andra sidan kommer då Moderaterna att inleda Almedalsveckan nästa år. Så helt fel är väl inte det. Tack Ulf.